1990 byggdes det nya Lisebergstornet, som sedan 2011 även räknas som attraktionen Atmosphere. Tornet är 116 meter högt och räknas vara på 146 meters höjd. Varje vinter kläs tornet i ljuslingor som sammanlagt är 3,2 km långa, och tillsammans lyser upp tornet med sina 160 000 lampor. Som pricken över i lyser den 300 kilos stjärnan i toppen.